Tror du jag är idiot? Du är både idiot och jävligt ful. Jag förstår att du måste våldta för att få knulla. Kom du ut bakvägen eller? Du, ni ska ge fan i och ge på mig. Ni bara sveper in en massa för att ni inte vet vad fan ni håller på med. Och trakasserar vem fan som helst. Lägg av. Är du som är den där Gunvald Larsson? Det sa jag när jag satte på bandspelaren. Men ditt närminne sitter väl i förhuden. Jag har inte gjort något. Det har ju ingen när de sitter här. Du vet, då har varenda jävel bara hjälpt gamla blinda kärringar över Skanstullsbron och gipsat överkörda katter och fan och hans moster. Då har ingen gjort någonting.